allihopa och varmt välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en fantastiskt god helgrätt. Jag ska göra den absolut bästa potatisgratängen, krämig och härlig. Jag kommer banka ryggbiff, steka i stekpannan. Till det här kommer jag servera en rödvinsås. Det här kommer inte göra någon besviken. Vi sätter igång med rödvinsåsen direkt. Att göra en rödvinsås är faktiskt inte så svårt. Jag börjar med att fräsa löken här så att den blir mjuk och glansig. Och då blir den också lite söt, vilket kommer sätta sötman på den här såsen. Sen kommer jag gå i med en krossad vitlöksklyfta för smak. Sen kommer jag i tomatpuré som ska få fräsa med här i lök och vitlök för att den ska bli rund i smaken. Sen går jag i med rött vin, kokar ner till hälften, i med vatten och fond, kokar ner ännu mer med lite timjankvistar. Svårare än så är det inte. När jag gör rödvinsås då väljer jag ett rött vin som är ganska kraftigt, mycket smak med men något högre restsötma, för jag vill ändå att den här rödvinsåsen ska bli rund och härlig. Rödvinsåsen står här och puttrar. Det doftar fantastiskt här inne. Och jag har gått över på att göra potatisgratängen. Och jag börjar med att strimla löken, lök och vitlök, ner i en panna. Fräs på med lite smör så att det får mjukna. Sen går jag i med grädde och mjölk. Får det koka ihop medan jag skivar potatisen tunt. Sen när det har kokat ihop så går jag ner med de här potatisskivorna så får det koka med där. Och när det kokar då släpper stärkelsen från potatisen, vilket gör att den här gratängen blir krämig. Så när de fått koka i kastrullen en stund, då häller jag över den i en gratängform in i ugnen och där inne gratineras den. Alltså en potatisgratäng. Nu när jag rör här i gratängen så ser man att det har blivit lite tjockare, krämigare. Precis så det blir när stärkelsen släpper, det blir krämigt och härligt. Nu ska jag hälla över i formen och det får gå in i ugnen. Och ja, jag har ingen ost på min potatisgratäng. Nu silar jag såsen och så trycker jag ut alla goda smaker som blir. Och det sista jag gör med den här såsen det är att jag smörar den. Jag har i lite smör, vispar så att såsen blir rund i smaken men också lite så här snyggt och lyxigt blank. Potatisgratängen, den står i ugnen, den ser fantastisk ut. Och jag ska steka köttet, men innan det så kommer jag att banka köttet. Och när man bankar köttet så blir det också lite mörat. Det blir väldigt, väldigt gott. Sen steker vi det bara i stekpanna. Sen ska vi servera. Sådär. Köttet är perfekt stekt. Potatisgratängen vill gärna vila en stund innan servering så att den sätter sig. Och till det här så serverar jag då min goda rödvinsås och ugnsbakade tomater. Ja men herregud, det här vill ni göra, det vet jag. Och receptet, ja, det hittar ni på köket.se som vanligt. Ha en strålande dag. Hej då!